Nu så här i avslutningsmötet ska vi börja i slutet på Galaterbrevet, det sjätte kapitlet. Och där ska vi läsa verserna 14 och 15. Galaterbrevet 6, 14 och 15. Paulus skriver så här: men jag vill aldrig någonsin berömma mig av annat än vår Herre Jesu Kristi kors, genom vilket världen är korsfäst och död för mig och jag för världen. Omskärelsen har ingen betydelse och inte förhuden heller. Det är fråga om en ny skapelse. Galaterbrevet tror jag har blivit mycket missförstått i kyrkans historia. Det har ju tagits mycket som en biljett för judeförföljelse, så att säga. En frisedel. Vi ska minnas att Paulus omskar Timoteus. Paulus undervisade aldrig att judar inte skulle omskäras. Men nu skriver han inte till judar, utan nu skriver han till hedna kristna. Och han vill peka ut att omskärelsen fortfarande har sin betydelse för att visa att juden är jude. Men det har inget med frälsningen att göra. Utkårelsen av det judiska folket är ju, så att säga, en utkårelse i första hand inom denna tidens gränser. Att Israels folk har utsätts till en uppgift som inget annat folk kan axla. Att det sen har sina konsekvenser i evigheten, det är en annan sak. Och juden ska bevara sin identitet genom historien, med hjälp av omskärelsen. Men nåden, så att säga, har ett annat förtecken. När Paulus skrev Galaterbrevet så hade han ju i vanlig ordning blivit ifrågasatt som apostel. Efter honom kom det ju som regel till de nystartade församlingarna andra som sa sig vara bättre apostlar och hade ett bättre evangelium. Och varje gång som Paulus talar om att han vill berömma sig, så handlar det ju om att på något sätt styrka sin identitet som äkta apostel. Och så är det ju också här. Vad är det nu som styrker att han är den som förmedlar ett äkta evangelium? Så äkta att han kan säga att om någon kommer med ett annat evangelium, vore det så jag själv eller en ängel från himlen, så var han förbannad. Jo, han säger så här att det är Kristi kors. Och låt oss försöka förstå vad det är han menar. I femte kapitlet, verserna 11 och 12, uttrycker han sig ganska mustigt, Paulus. Bröder, om jag fortfarande predikar omskärelse, varför är jag då ständigt förföljd? Då är ju det anstötliga i korset borta. Det borde skära av sig alltihop, dessa som sprider oro bland er. Korsets anstöt. Vad är det för anstötligt med korset? Vi har ju massor med kors i våra kyrkor. Vi känner oss inte anstötta ett dugg. Vad är det han talar om? Är det någonting som vi kanske har förlorat? Och som vi behöver få tillbaka, någonting som vi i och för sig vet, men som på något sätt ligger undanstoppat för oss. Jag tror att för Paulus symboliserar nu tanken på att omskärelsen skulle innebära en merit. Detta som vinner insteg i Galatien. För honom är det en bild av att det här livet, den här tillvaron, skulle gå att göra någonting åt. Att köttet skulle gå att förbättra. Istället kan vi ta en enkel bild som jag tycker säger ganska mycket. Man målar som regel inte om en sjunkande passagerarbåt. När båten håller på att gå ner i djupet, så tar man inte fram färgpytsar och säger det är viktigt att vi målar båten, för den kanske rostar annars. Utan man tar fram livbåtarna och försöker rädda så många som möjligt. En dödsdömd skapelse kan inte användas som råmaterial
för att göra ett paradis på jorden. Och detta livet är som det är. Den kristna tron ändrar inte i grunden detta livets villkor. Vi kan få en försmak av det som ska komma. En första utbetalning, en handpenning, en underpant. Någonting som bekräftar löftet om det som ska komma. Men mer än så blir det inte på denna sida. Och detta att livets villkor inte i grunden ändras för att vi blir kristna, det framhåller Paulus i Romarbrevet 8, 20 vers. Allt skapat har lagts under tomhetens välde. Inte av egen vilja utan på grund av honom som vållade det, men med hopp om att också skapelsen ska befrias ur sitt slaveri under förgängelsen och nå den frihet som Guds barn får när de förhärligas. Vi vet att hela skapelsen ännu ropar som i födslovåndor, och till och med vi som har fått anden som en första gåva, också vi ropar i vår väntan på att Gud ska göra oss till söner och befria vår kropp. Målet för den undervisning jag vill att ge den här helgen, det handlar ju mest om att vi ska få tränga in i vad andebedömning är för någonting. Detta med att vaka i den yttersta tiden, att vara vaksam. Och då kommer ju naturligtvis genast frågan, hur gör man en villolära? Det kan ju vara ganska bra att, så att säga, sätta sig på fientligt territorium och se hur man gör där. För att liksom vara lite grann beredd när fi kommer, som det heter i det militära. Hur gör man en villolära? Ja, om det är så att löftenas fullbordan ligger efter det dödas uppståndelse, så är det rimligt att vänta sig att villoläror har den gemensamma egenskapen att de förlägger till detta livet det som äkta kristendom förlägger till nästa. Vi bläddrar till andra Timoteusbrevets andra kapitel, 2 Tim 2, och börjar läsa i den 14 versen. Påminn alla om detta och besvär dem vid Gud att inte diskutera. Det för inget gott med sig utan blir förödande för åhörarna. Gör allt du kan för att bestå provet inför Gud som en arbetare som inte har något att skämmas för, en som rätt utlägger sanningens ord. Håll dig ifrån deras gudlösa prat, för de kommer att gå längre och längre i ogudaktighet, och deras ord kommer att sprida sig som kallbrand. Till dem hör Hymenaios och Filetos. När de säger att uppståndelsen redan har skett, har de kommit bort från sanningen och bryter ner tron för många. Vad en konstig lära, vad säger ni? Att uppståndelsen redan har skett. När skulle den ha inträffat? Det vet vi väl att vi inte har uppstått från de döda. Ja, det är bara en fråga om en ny dopteologi. Att efter dopet så har vi uppstått från de döda och nu är alla rättigheter våra. Nu ska vi bara ta för oss, nu är hela arvet vårt. Vad leder detta till? Det leder till ett evigt diskuterande. Det här var varken första eller sista gången, åtminstone inte sista. Något liknande anar man i första Korinthierbrevet 15, den 12 versen. Men om det nu förkunnas att Kristus har uppstått från de döda, hur kan då några bland er säga att det inte finns någon uppståndelse från de döda? Om det inte finns någon uppståndelse från de döda har inte heller Kristus uppstått. Här finns återigen den här tanken. Kanske nu i en mer agnostisk tappning, men i alla fall. Och principen med att sudda ut den här dödens gräns mellan detta livet och nästa, den har i regel i kyrkohistorien alltid haft som syfte och mål att göra det troligt att det som är utlovat för nästa tillvaro är tillgängligt här och nu. Jorden till ett paradis.
Och det kan ju börja så väldigt oskyldigt med en liten omskärelse. En liten, att lite grann putsa på köttet så att säga. Alldeles bokstavligt. I någon sorts förhoppning om att livets villkor redan på denna sidan drastiskt ska förändras av den kristna tron. Istället är det ju som Paulus säger lite längre fram i första Korinthierbrevet 15, 19 versen. Gäller vårt hopp till Kristus bara detta livet, då är vi det mest ömkansvärda bland människor. Alltså blir det en förändring så blir det på ett vis snarast till det sämre. Därför att vi blir delaktiga i Kristi lidanden. Och blir det ingen fortsättning så har vi ju verkligen gjort en miss. Och därför säger också Paulus ännu lite senare, 30 versen. Och jag själv, varför sätter jag livet på spel i varje ögonblick? Ja, bröder, så sant som ni är min stolthet i Kristus Jesus vår Herre, jag står inför döden varje dag. Om jag bara hade tänkt på människors sätt när jag kämpade mot vilddjuren i Efesos, vad hade det då tjänat till? Om de döda inte uppstår, låt oss äta och dricka, ty imorgon ska vi dö. I sina sista brev talar ju Paulus om den sunda läran. Och det kan vi ju ha ganska många synpunkter på vad som skulle kunna ingå i det begreppet. Men på något vis måste det ju vara en undervisning som verkligen gör nåden till nåd. Kanske också för oss gamla kyrkstötar som för länge sedan har vant oss vid nåden. Och kanske mot vår vilja börjat betrakta nåden nästan som något självklart. Att nåden på nytt får stå fram i all sin förunderlighet och till all vår häpnad. Hur ska det gå till? Jag har funderat mycket på den saken, därför att när man ägnar mycket tid åt själavård så upptäcker man att så där i storleksordningen 80% av alla kristna menar sig vara sämre än alla andra kristna. Och det kan ju inte ens statistiskt vara sant. Och dessutom finns det inga dåliga kristna, utan det finns bara kristna. Men hur uppstår den känslan och hur uppstår den tanken? Därför att den är vårt stora hinder. Och den har ju egentligen att göra med att vi är så främmande för nåden. Jo, kristenlivet handlar ju om att fullt ut veta hur det borde vara. Och att åtminstone i det stora hela veta hur man själv är. Och de där två begreppen, de sammanfaller ju dessvärre inte alls. Utan det är ett gap emellan. Och det är ett smärtsamt gap. Det är det för oss alla. Det är en smärta att ha mycket självkännedom. Att veta hur det borde vara och att veta hur det är. Men gapet emellan de här två, det som gör så ont i oss, och det måste fyllas med nåd. Och bara med nåd. Och jag skulle vilja sluta min undervisning de här dagarna med detta. Ge er alla en hemläxa. Att tänka och fundera på och be över. Kanske med en bön, någonting i den här stilen. Herre, hjälp mig att förstå vem jag är och hur jag lever. Och hjälp mig att också veta vad du har för ett mål för mitt liv. Lika med hur jag borde vara. Och hjälp mig att inte göra mellanskillnaden till en fördömelse. Låt mig se din nåd så klart att jag kan se den här mellanskillnaden och likväl vara glad i dig. Därför att när vi gör det så behöver vi inte ägna oss åt någon sorts överbudsteologi
och tala om att alla kan få allt möjligt de pekar på idag. Utan då kan vi med glädje vänta på att vi ska få allt det andra så småningom. Och när det gäller att bedöma andliga företeelser i samtiden och i framtiden, så tror jag man kan ha detta som en grundfråga. Är detta jag möter nu, är det någonting som hjälper mig att se hurdan jag är och hurdan jag borde vara, och ändå låter mig vara glad, ändå inte gör mellanskillnaden till en självfördömelse? För det är lätt att komma med stora proklamationer, att måla ut fantastiska visioner om hur det kunde vara och hur det borde vara. Och alla kan se så glada ut som man tror inte det är sant. Men när man frågar dem en och en, så har alla fjärilar i magen och mår dåligt. Men när man kommer till församlingen, så sätter man på sig församlingsleendet, det proklamativa, och med tiden rätt så stereotypiska församlingsglittret, så att säga. Så man kan alltid pröva i sitt eget inre, hjälper detta mig att uthärda skillnaden mellan vad jag borde vara och vad jag är, utan att jag behöver förneka någon av dem? För det är ju världens sätt att lösa problemet. Antingen förnekar man detta, hur man borde vara. Jag gör så gott jag kan och mer kan inte Gud begära. Jo, det kan han visst om han hjälper till. Det är inga problem. Om man erbjuder sig att göra jobbet, så kan han begära vad som helst. Eller varianten jag undviker så gott jag kan att bekanta mig med mig själv. Men att ha en god självkännedom och att ha en god insikt i, så att säga, hur livet ska levas, och ändå inte göra mellanskillnaden till någonting som bryter ner, utan till någonting som bygger upp. Tänk, denna mellanskillnad har Gud tagit hand om. Åh, vad mycket jag har att tacka för. Åh, vad mycket jag har att tacka för. Det är ju inte klokt. Vilken glädje jag lever i. Det är vår utgångspunkt. Och som jag sa nyss, den här frågan om vad som är sund lära har jag brottats med i många år. Och det här är några spånor ifrån den verkstaden. Men i mina egna ögon ganska viktiga spån. Jag tycker att jag ganska ofta får närkontakt med tacksamheten, just när jag tänker på den där mellanskillnaden i mitt eget liv. Och förstår att jag behöver inte bära bördan av att fylla ut gapet, att ansvara för mellanskillnaden. Herren har redan tagit den uppgiften på sig och förklarat: du slipper, lille vän. Det är underbart att leva. Låt oss be. Herre, vi vill kunna framleva våra dagar i tacksamhet. Och det är ju inte alltid så lätt här att vara tacksam för en gåva som är så stor så att man inte ens vet riktigt vad den består i, det som kommer sedan. Vi är ju så begränsade att vi vill gärna vara tacksamma över något som vi har idag. Och nu ber vi det, Herre, att du aktualiserar det här för oss var och en. Vi är så många som kämpar med den här frågan. Jag ville vara sådan. Jag borde vara sådan. Egentligen skulle jag ha seger över det här. Jag har inte kommit så långt, tyvärr. Herre, hjälp oss att med stadig blick kunna se både på detta, hur ett riktigt och gott liv ser ut,
och hur våra liv ser ut. Och hjälp oss att inte vara rädda för den mellanskillnaden. Utan hjälp oss att istället leva i en tacksamhet över att du har tagit ansvar för den. Vi har lite svårt att förstå, Herre, varför du inte åtgärdar den med samma. Vi tycker ju att vi skulle vara en så mycket finare reklam för ditt rike. Om de där två sammanföll. Om vi redan nu var det där som vi borde vara. Men kanske ligger det något i att vi skulle skrämma bort fler än vi lockade. Om det blev så. Och i vilket fall tror jag du vet vad du gör, Herre. Lär oss att leva i tacksamheten över att vi ser den där mellanskillnaden och vet att du har tagit den. Jag vill be, Herre, för människor här i vår krets som kanske länge har kämpat med en självfördömelse som varit som en hal ål. Det går inte att ta den. Det går inte att fånga den eller mindre kasta bort. Herre, hjälp oss att se allt det här med stadig blick, utan att bäva. Därför att du redan har lovat, det där är mitt problem, det där är min börda. Du behöver inte ansvara för det här. Lovat vare ditt namn, Herre. Lovar vare du Gud. Amen.